Jag lämnar ordet fritt. Erik Almqvist har begärt ordet, Roland Andersson och Johan. Erik Almqvist har ordet, varsågod. Ja, vi har alltså motionerat om att avskaffa kommunens mångfaldsplan. Vad jag förstått så är det idag lagstadgat att varje kommun ska ha någon form av mångfaldsplan, så att vi kommer istället yrka på en total omskrivning av mångfaldsplanen. Men vår långsiktiga ambition är fortfarande att alla former av mångfaldsplaner på alla nivåer i samhället ska avskaffas. Vi ser det här som en fråga om mänskliga rättigheter. Vi tycker att man ska inte ta den här typen av ovidkommande hänsyn till folks etniska bakgrund. Vi tycker det är märkligt med ett dokument som gör det och som de facto diskriminerar lundabor. Och vi tycker också att det är lite otäckt nästan att den här fixeringen på folks etniska bakgrund, det är som att rasismen nu äntligen har fått sitt ansikte utåt till Lunds kommun via kommunala policy. Så det är någonting som vi inte ser särskilt positivt på. Kommunstyrelsen skriver i sitt förslag att man föreslår kommunfullmäktige besluta att det inte finns någon anledning att avskaffa mångfaldsplanen då den konkretiserar Lunds kommuns syn på etnisk mångfald. Och den konkretiserar inte hela Lunds kommuns syn på etnisk mångfald, kan jag ju meddela med en gång. Vi Sverigedemokrater har inte en syn på etnisk mångfald som tar sin utgångspunkt i att människor ska särbehandlas utifrån etnisk bakgrund. För det är just det som är konsekvensen av mångfaldsplanen. Det står bland annat i mångfaldsplanen att minst 10% av förvaltningarnas anställda ska vara rekryterade bland arbetstagare med annan bakgrund än svensk. Och de här 10%, det var målsättningen för första 5 åren. Och det känns som att ivern att särbehandla människor utifrån etnisk bakgrund, den verkar vara så stor att man frångår principen om att kompetens ska vara avgörande vid anställning. Det finns idag i världen 9 miljoner svenskar. Vi utgör ungefär 1 promille av jordens befolkning. Och enligt det synsätt som mångfaldsplanen ger uttryck för så kan jordens befolkning delas upp i 2 kategorier, och det är våran promille och övriga 99,9%. Och det får mig att undra vilken världssyn som övriga partier här i fullmäktige som har ställt tillbaka den här mångfaldsplanen, vad har ni för världssyn? Är hela världen ett vi och dem, där man antingen är svensk eller förtryckt icke-svensk? Eller menar ni att man ska ta hänsyn till varje etnisk grupp vid era kvoteringar? Hur ska det gå till? Ska man räkna i kommunen hur många människor med etnisk angoliansk bakgrund har vi, med keniansk bakgrund, taiwanesisk, brasiliansk, spansk bakgrund? Och så ska varje grupp sen kvoteras in, få sitt antal i den här beskärda kvoten. Jag tycker resonemanget blir helt absurt. Eller är det så att ni de facto, som det verkar på det här mångfaldsplanen, att ni klumpar ihop varenda människor? Ni klumpar ihop människor, de 99,9% i världen som inte har svensk bakgrund, och sen så ska de tryckas in i en gemensam kvot. Varför? Nej, vi Sverigedemokrater, vi menar att det måste vara något slut på den här ändlösa etniska diskrimineringen och den här bizarra fokuseringen på människors bakgrund. Låt människor få stå på sina egna meriter och egen förmåga istället. Vi yrkar på att mångfaldsplanen skrivs om till en enda mening som lyder: ovidkommande hänsyn till etnisk bakgrund ska ej förekomma inom kommunens verksamhet. Och slutligen har jag också en fråga. Och egentligen kan vem som helst här inne svara på er på frågan, för att ni har alla ställt er bakom det här dokumentet. För att kunna kvotera in människor som inte har svensk bakgrund så måste ni på något sätt definiera vilka dessa är. Så min fråga är alltså: hur definierar ni vem som är svensk och vem som inte är svensk? Och den här frågan måste ni kunna besvara. Tack. Tack för det. Då går ordet till Roland Andersson, Socialdemokraterna. Där på talarlistan har jag dessutom, jag vill bara kolla, Johan Mattsson, Anneta Lindskog, Mats Hemfrid, Sven-Bertil Persson och Lars Larsson. Varsågod, Roland. Ja, ordförande, det var ett märkligt exempel på nyspråk. Kommer jag tänka på romanen 1984 där orden inte bara byter betydelse utan får en betydelse precis tvärtom den vanliga betydelsen. Men ordförande, jag tror trots det att vi ska börja från början helt enkelt.
Och då börjar vi med kommunens mångfaldsplan. För er på åhörarläktaren eller som ser på i tv så vill jag säga att kommunens mångfaldsplan finns på kommunens hemsida på nätet. www.lund.se. Och alltså det är viktigt, om ni lyssnar på det här, att ni tar fram den här, läser den och själv bedömer. Då kan ni bedöma det som Erik Almqvist sa. Stämmer det med vad som står i mångfaldsplanen? Stämmer det med verkligheten? Ni kan bedöma om det jag kommer att säga stämmer med verkligheten eller det är någonting annat. Ni kan bedöma samtliga talare. Jag tycker faktiskt att det är viktigt. Nu till mångfaldsplanen. Det är en del av kommunens personalpolitik. Om man kan säga, om man vill vara krass, så syftar kommunens personalpolitik ytterst till att vi ska få så bra verksamhet som möjligt i kommunen. Och det gör mångfaldsplanen också. Och det är då tre områden, kan man säga, finns med i mångfaldsplanen. Första frågan är, hur gör vi för att rekrytera den person som är mest lämpad för det jobb som är ute? Två, hur konstruerar eller hur gestaltar vi och hur har vi verksamheten inom kommunens förvaltningar så att alla som där är anställda kan utnyttja sin kapacitet på bästa sätt? Och för det tredje så är det precis som motionären säger, det finns en del flum i mångfaldsplanen också. Och jag ska säga några ord om alla de här områdena. Såväl hur man rekryterar som hur man tar tillvara kompetens. Jag ska även för säkerhets skull beröra flummet lite. Och vi börjar med rekryteringen. Först måste jag säga lite om bakgrunden. Och då är det så här, så man behöver bara läsa en tidning så träffar man på svenskar som inte är födda i Sverige utan har kommit invandrande till Sverige som flyktingar eller invandrade på ett annat sätt. Ofta som väldigt välutbildade pizzabagare eller välutbildade taxichaufförer. Och mångfaldsplanens första uppgift, det är att säkerställa att Lunds kommun vid rekrytering får tag på den person som är mest lämpad för jobbet. Då handlar det om att bredda rekryteringsbasen. Och det är det så att de som har ett utländskt namn har hört så många historier, kanske själv vid tidigare tillfälle upplevt att man inte blir kallad. Och jag säger det en tredje gång och riktar mig särskilt till Erik Almqvist. Det här handlar inte om att man ska ta etnisk hänsyn när man rekryterar. Det är precis tvärtom. Alla åtgärderna handlar om att man ska bortse från den etniska härstamningen när man rekryterar folk. Det är alltså, och då tycker jag att du, Erik Almqvist, ska fundera på det här. För det du säger, det är att om man inte tar etnisk hänsyn till etnisk härkomst när man rekryterar folk, så diskriminerar man. Det är det som är ditt nyspråk. Jag tycker jag ska fundera på det. Nu hör jag ditt svar när du har funderat. För du kommer att säga att ja, men det står ju att 10%. Ja, vad är det för konstigt med det? Det är inte konstigt alls.